det var 120 det. 120 push-ups. Vad sa du? Ett set kvar. Ja. Vad ska jag göra Yes.
det är jobbigare och jobbigare. Ja, det kan jag tänka mig. Det är bra jobbat. Yes. Yes.
Yes. Сейчас. Yes.
tror du polisen också? Pistol med vapen. Vad sa du? Pistol med vapen. Ja. Sista nu. Yep. Ja, vad fan. Känns. 900 nu. Men båten var kvar. Gott.
it an hour. So far this day I've done 960 push-ups. It's 40 left. Du ser här. Va? Du ser mig med här. Ja. Some push-ups in a day. Bye-bye.